Det är fredag och vad gör vi då? Jo, du öppnar ju paket. Jag tycker det är så sjukt kul att få paket. Det här är grejer som jag har beställt. Det här är pressutskick. Det här är pressutskick. Och det här har jag faktiskt ingen aning om vad det är. Det är kanske någon som har skickat någonting till mig helt privat. Jag har fått frågan från flera så här: kan inte du lägga ut din adress om vi vill skicka saker till dig? Och jag tänker så här: ja, vad tusan, man kan hitta mig på hitta.se liksom. Jag har inte världens vanligaste namn, eller ja, det finns inte så många Johan Hedberg. Och alla vet att jag bor i Uppsala. Så att vi gör så här: jag lägger ut min hemadress i beskrivningen här under filmen. Det må bära eller brista. Får jag avföring eller något elände hemskickat till mig, då är det slut på det. Jag orkar bara inte åka till en boxadress som jag insett för att hämta ut massa grejer. Och ni får en vecka på er att skicka över och så gör vi en utvärdering efter det. Allt ifrån vykort till bilar av Maybach-typ är ju väldigt uppskattat. Nej, men ärligt talat, har ni någonting kul som ni tycker att jag ska försöka ta med i en sån här film, så skicka över det. Adressen finns i beskrivningen under filmen. Nu tar vi upp den paketen. Svart paket. Pressutskick. Vänta. Handstilen säger mig urtekram. Svarta pappret säger mig urtekram. Burkarna inuti säger mig urtekram. Nu kommer urtekram med en ny serie ekologiska kryddor. Fett. Mer kryddor. Finhackad vitlök. Mejram. Mejra. Ah, vet ni vad jag ska göra ikväll? Jag ska göra köttfärslimpa. Då ska vi ha in här och testa om den funkar. Salvia. Mynta. Finhackad lök. Nejlikor. Så här är det. Kryddor som är torkade har ändå så otroligt stor variation på om det är bra skjuts i dem eller om de är tråkiga eller... De här nejlikorna var... Jösses, de är så runda i smaken. Det var nog... jag längtar till julbaket. Det här måste jag göra någonting med också. Gud, jag älskar nejlikor. Spiskummin. Också intressant, för det kan variera så mycket. Wow. Glöm inte bort, engelska recept står det cumin, då är det spiskummin. Gud vad fel det blir när man tar kummin istället för spiskummin. Svart låda igen, okej. Okay. Alltså det här är lite overkill för att öppna paket med. Smidig. Orange. Trevligt. Ta en köttfri dag och njut av grönt. Mer från urtekram. Ja, trevligt, trevligt. Grönsaksbuljong. Ekologisk. Vänta nu här. Vi har ju pratat en massa om buljong. Hoppas den här är bra, för då har vi liksom ett trevligt alternativ. Ingredienser: havssalt, chia, smör, majsstärkelse, maltodextrin, jästextrakt, solrosolja, karamelliserat socker, lök, morötter, persilja, gurkmeja. Ekologiskt. Är den här bra, då har vi någonting bra på spåren. Den här ska ju testas omgående. Wow! Gröna linser, yay! Mer linser. Hörrni, för er som gillar att äta bra, så kommer jag imorgon stå på IKEA, Kungens Kurva. Alltså lördagen den 16 april. Då kommer jag stå på IKEA, Kungens Kurva. Från när de öppnar till kvällen. Och laga käk. Och då kommer vi att göra vegetarisk mat. Som är liksom klimatsmart och god. Och då står jag i något av deras så här kök. Ute i liksom själva kökslandskapet. Om ni är i krokarna, kom jättegärna förbi och säg hej. Det vore ju superroligt. Och jag kommer att vara där hela dagen. Alltså imorgon, IKEA, Kungens Kurva. Nu ska vi se, vad har vi här? Timjan. Mejram. Har vi redan pratat om. Hel svartpeppar. Ugnsbakade tomater. Trevligt. Fint vårigt papper. Grillade kronärtskockor. Ah, bra! Jungfrul olivolja. Alltså extra virgin olive oil. Allt ekologiskt. Gud vad trevligt! Lampart, det här är en gimbal, alltså en stabilisator för att kunna filma med iPhone. Jag tänker så här: jag behöver kunna filma snabbare, smidigare, men behålla stabiliteten. Och man blir så bortskämd när man använder till exempel Osmon eller kört med drönare eller någonting sånt. Och den här, den är används bland annat av BBC. Sjukt bra, säger de som använder den. Och poängen är då att du kan nu lätt gå och filma med din iPhone utan att du får massa vibrationer. Och det betyder att man kan vara ganska snabb upp och filma någonting och filma länge och göra lite så här, ja, ni fattar grejen. Här blir det att testa i helgen. Den här har jag då köpt. Egna pengar. Här är kvittot från kaffebrus. Då håller vi till redovisningen.
Och nu vill jag passa på att rikta ett tack. Tack till du som kommenterade på min film och sa: du borde kolla på den här micken, den är grymt bra och skulle göra underverk för ditt ljud. Här har vi en röde mikrofon, en mygga med en sändare och en mottagare som har fäste på kameran. Och vad det innebär är att vi kommer förmodligen ha mycket bättre ljud om ett tag. Jag ska bara ladda lite batterier, fatta hur den funkar och installera den och hela den biten. Men ja, spännande. Vad? Alltså jag vet inte. Det är med viss bävan. Hej! Det är öl. Hej, som en trogen följare av Matgeekaren med glädje har skickat paketet Brass Stacks Brewing, ett mikrobryggeri som håller till på en gård 8 km utanför Uppsala. Ströbylund. Sen december 2014 har vi jobbat upp oss i volym och lanserat vår öl på Systembolaget den 2 maj. Fyra öl. Blueberry Backbone. En tjock och fyllig Imperial Stout. Jag kan ju ingenting om öl. Här tror jag att vi kan ha haft ett litet läckage. Galaxy. Veteöl med snäppet mer humle än de tyska motsvarigheterna. Ja, jag läser innantill, jag kan inte ett skit om öl. Men det ser ju lovande ut och det ser gott ut. The Conductor. En välhumlad IPA i amerikansk västkuststil. Ja, informativt och sakligt, det tycker vi om. Och slutligen, kan det här vara pompom? Denna stilrena blond smaksatt med granatäpple, honung och salt. En gräsklipparbira. Ja, det var det, ser du. Gräsklipparbira, jag bara älskar just att de döper det till det. Just eftersom att jag älskar tanken på att få klippa gräsmattan i sommar. Ja, det här ska jag ju testa ikväll, det är ett som är säkert. Tack som fan. Right, vad har vi här idag? Aha, sips. Här har vi sipsen. Så här är det. Att... oh god. Estrella har lanserat en ny variant på sina chips. Vad man har gjort är då att man har skalet kvar. Det här ska vara de krispigaste chipsen någonsin. Nu har de skickat hem alla sorter. Gissa vad jag och Ludde ska testa ikväll. Dagens fråga är en fråga som har repeterats några gånger. Och det uppskattar jag, tycker det är trevligt. Och jag har ju haft svårt att missa den och jag har tänkt på att jag ska svara det flera gånger. Men vi tar det nu. Tycker du att Vilfas kaffekvarn är bra? Ja, jag tycker att den är ruskigt bra. Vi använder den hemma, då ser det ut så här. Och grejen med den är att den är snabb, den levererar ett jämnt resultat hela tiden, den är tacksam att ställa in, den rymmer mycket och den är ganska tyst, vilket är trevligt. Jag har alltså tillåtelse att mala kaffe även när barnen sover, vilket är en ny företeelse hemma hos oss. Det blir inte heller så mycket spill, den blir inte statiskt elektrisk som många av de enklare modellerna. Och jag tycker den är helt grym. Vill du veta mer om det så lägger jag en länk till den i beskrivningen här under filmen. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har tittat. Det var veckans paketöppning. Nu ska jag faktiskt sticka ut och springa en sväng, hur sjukt det än må låta. Men det är så fint väder ute och jag behöver tydligen komma i form av bla bla bla. I helgen så kommer det lite recept på köttfärslimpa. Det kommer en liten efterrätt och så får vi se vad som dyker upp mer. Har ni vägarna förbi Ikea, Kungens Kurva imorgon, kom jättegärna och säg hej. Och om inte annat får ni ha en trevlig helg. Tycker ni att det här var kul, tryck jättegärna på like. Har ni några bra tips eller några fler frågor som borde tas upp, skriv en kommentar. Om ni inte redan prenumererar så, ja, gör gärna det.